God kväll, mina damer och herrar. Den 9/4. Aktuellt. Häktning för stämpling till terrorbrott. Två personer häktades måndagen den 5 april vid jourhavande domstol i Stockholm på sannolika skäl misstänkt för stämpling av terrorbrott. Säkerhetspolisen genomförde en insats fredagen den 2 april i Stockholmsregionen. Två personer som har varit anhållna i sin frånvaro greps då och anhölls. Insatsen skedde efter en längre tids arbete. Säkerhetspolisen bedriver förundersökning som leds av åklagare vid Riksenheten för säkerhetsmål. Dom i mål om försök till mord. Två personer döms vid hovrätten för Nedre Norrland till 12 års fängelse för mordförsök respektive 1 år och 6 månader för fängelse med för medhjälp till grov misshandel. Det misstänkta mordförsöket ägde rum i Gällivare i februari 2020. Säkerhetspolisen har bedrivit en förundersökning eftersom regimen i ett annat land, den ryska delrepubliken Tjetjenien, misstänks ligga bakom. Gällivare tingsrätt konstaterar i sin dom att det ligger en penningstark makt bakom dådet. Hovrätten för Nedre Norrland konstaterar att angreppet utgjorde ett beställningsmord. Men det inte går att dra någon säker slutsats att ett annat land ligger bakom. Hotet från främmande makt har breddats och blivit allt mer komplex. Angrepp på regimkritiker i Sverige och utomlands är allvarligt och tyder på en ökad riskbelägenhet hos främmande makt, säger Daniel, chef inom kontraspecial vid Säkerhetspolisen. Kontraspionage vid Säkerhetspolisen, så ska det gå. Säkerhetspolisen har tidigare uppmärksammat hur andra länder agerar för att underminera grundläggande mänskliga fri- och rättigheter i Sverige. Genom förföljelse, hot och till och med mordförsök tvingas personer avstå från att uttrycka sina åsikter. Årlig rapport om arbete mot organiserad brottslighet. Den 13 mars presenterade Polismyndigheten ett resultat av det myndighetsgemensamma arbete mot organiserad brottslighet under 2020. Den 13 mars presenterade Polismyndigheten resultat av det myndighetssamarbete mot organiserad brottslighet under 2020, som jag sa. Sedan 2009 bedriver 12 myndigheter på regeringens uppdrag
ett gemensamt arbete för att bekämpa organiserad brottslighet. Arbetet leds av Polismyndigheten. Därutöver ingår ytterligare ett antal nätverksmyndigheter. Säkerhetspolisen har tidigt med information som sagt som gjort det möjligt att för andra myndigheter att lagföra eller försvåra för personer som misstänks för allvarliga brott. Säkerhetspolisen har även bistått i arbetet med att minska grogrunden till och tillväxten i våldsbejakande extremism. Bland annat genom information som lett till att offentliga medel till personer i extremiströrelsen stoppas. Extremistmiljöer stoppas. På motsvarande sätt och andra myndigheter har gjort beslag som bidragit till att förhindra eller avvärja terrorbrott. Det är fruktansvärt det som sker i Sverige idag. Det är helt oacceptabelt. Årlig rapport om arbete mot organiserad brottslighet. Vi kan stanna där. Fortsätter här med misstänkt för grov olovlig underrättelseverksamhet mot Sverige. Den person som greps tisdagen 23 mars misstänkt för grov olovlig underrättelseverksamhet mot Sverige. Säkerhetspolisen har bedrivit förundersökning. Personer som greps och anhölls efter en längre tids underrättelse och spaningsarbete i Stockholmsområdet tisdagen 23 mars. Personen är inte längre anhållen, men brottsmisstanken kvarstår. Förundersökningen fortsätter under ledning av åklagare vid Riksenheten för säkerhetsmål. Förundersökningen omfattas av förundersökningssekretess. Ja, så här kan vi hålla på. Det här är från Säkerhetspolisen. Eftersom jag prenumererar på den sidan. Vad jag vill komma till nu, när jag läser upp de här grejerna. För vi vet ju att här i Sverige händer det mord, rån, mordbränder, bilbränder och allt annat som ni känner till. Ni som är pålästa och lyssnar på sådant. Jag vill, och jag hoppas med många andra svenskar vill, för vårt eget bästa och vår framtid, vår barn och barnbarns framtid. Det kan ju inte fortgå så här. Jag har sagt det tidigare. Den här kriminella regeringen, som jag brukar säga, som inte ens klarar av att regera. Därför måste de bort. Och den regeringen som tillkommer. Vi måste alltså se till med en återvandringspolitik. Det är bråttom nu. För allting går fruktansvärt fort. Det som händer ute i Sveriges land.
Vi måste ha en rejäl återvandringspolitik. Vi ska betala de länder som de återvandrar till. Vi ska även betala de som återvandrar. Det är inte meningen att de ska återvandra. Självklart så ska de få hjälp med detta. För det, vi kommer att tjäna på det. Och de kommer att tjäna på det själva också. För jag tror inte att det finns folk som flyr från sina hemländer. Att de inte vill återvandra. Får de bara möjligheten att återvandra så gör de det. Det är vad jag tror. Och då ska man betala riktigt rejält för att få folk att återvandra. Och även om de inte kommer att kunna återvandra till sina hemländer så ska man se till att få dem en chans att återvandra till ett närbeläget land. Precis som skedde här efter andra världskriget. Och jag säger det igen och jag kommer upprepa mig om igen. Det handlar inte om att jag är emot några invandrare överhuvudtaget. Det handlar inte om det. Jag vill av hela mitt hjärta på riktigt.